inte. Nej, Anna, vi växte inte för att blåsnarkade så gullig. Vi kom fram till vi tyckte synd om dig. Ja, Diana, vi trodde du skulle komma senare. Och Diana, det finns någon som kallas väckarklocka. Väckarklocka. Sökte inte den väcka dig den också? Nej, Sten, vad håller du på med? Jag spelar Diana så. Håller på att rädda en elefant. Jag håller på att klä upp honom. Vad? Tjej, vad menar man ni kollar på när jag snarkar gulligt? Jag snarkar inte. Bunny, god morgon. Tjejer, bara för att jag ligger och sover måste ni inte tycka synd om mig. Ni kan till och med hela kallvatten på mig för att väcka mig. Om väckarklockan ringde inte idag. Varför väckte du mig inte? Måste löpa slut på batterier. Nej, Anna insåg att väckarklockan måste löpa slut på batterier. Så, hur länge måste vi vänta på det? Tjejer, jag kommer dit alldeles strax. Jag måste bara sätta på min ring. Så tjejer, jag ska sätta på mig ringen och sen kommer jag till er. Glöm inte träningsuniformen också. En rosa. Ja, toppen. Hon har redan lagt på. Okej, hon sa att hon ska ta på sin ring och sen skulle hon komma hit. Tjejer, vi är redan en halvtimme sena. Ja, men det är ju toppen. Då kan jag stilla plåster av min elefant ordentligt här. Och min tiger också rym. Jag måste hitta honom verkligen. Du tar inte bra hand om djur alltså. Nej, det gör jag. Det är bara det att djuren flippar lite. Vet du vad, Anastia? Inget djur har rymt från mitt zoo. Till skillnad från ditt. Okej, tjejer, låt oss inte bråka de här zonerna i spelet nu. Går vi upp och ser vi till att bli klara här. Diana är på väg hitåt. Anastia! Vänta, jag är nästan klar här. Så, vilken ring ska jag på mig? Jag tror jag tar den blå idag. Bunny, hej då med dig. Ser vi snart söt någon sen. Var inte uttråkad nu, baby. Okej, grabbar. Matchen idag var till och med bättre än igår och förrgår. Ja, men ja! Jag ska utse en till stark spelare. Vem tror ni att det är? Jag! Jag tror jag vet vem det är. Jaha, vem är det då? Kirill, jag tror att det är jag. Jag gjorde 10-3 poängare. Sluta kaxa, du gick över linjen. Du har livlig fantasi, Thomas. I alla fall, grabbar, den som var bäst idag var Ice. Så därför får du Kobran. Ja, Kobran Ice. Förkortningen är Kobra Ice. Kirill, jag trodde det skulle vara jag nu. Du fattar fel beslut. Nej, allt är rätt, Thomas. Du behöver jobba hårdare. Grattis, Ice. Gratulera mig nu, grabbar. Jag är Kobra Ice. Jag är bäst. Ja, grattis. Kan jag ställa en fråga? När ska jag få tillbaka min elefant? Sack, jag tror aldrig. Sack, du är förslö. Du måste köra hårdare. Kom igen nu, grabbar. Kom igen nu. Kom igen, kom igen! Kirill, kan inte jag få Kobra-halsbandet som en kompis? Nej, jag ger inte bort det som en kompis. Jag ger det rättvist. Kom igen nu, kör! Ja, precis. Just nu är det Kobrais som ska göra en trepoängare. Ice, bli inte kaxig. Jag ska ta den från dig nu. V-I-N-N-A-R-E. Vinnare! Barna är de bästa! Nu tjejer, jag är här nu. Varför väckte ni mig inte alltså? Min väckklocka ringde verkligen inte överhuvudtaget. Hörde du, Rosa? Fick du inte med dig din träningsuniform eller? Oops, jag glömde. Tjej, varför påminner mig inte om uniformen? Vad menar du med påminner inte om uniformen? Knoppa skrek in i telefonen, glöm inte uniformen. Ja, det är nog du bör välja ringa då istället. Nå, det är okej, tjej. Jag bara tar på mig någon annans uniform då istället. Det kommer att bli träning. Och bara så ni vet, jag hade en sån otrolig dröm i natt. Drömde du om Kirill? Eller kanske min Thomas? Nej tjejer, jag drömde att jag och ni var med i ett coolt beachvolleylag i jättevackra barkläder och att alla på stranden bara tittade på oss. Wow, men Diana, du kan inte tänka mer på det nu. Vi måste börja tänka på träningen nu på en gång. Ja, byt om nu så vi kan träna. Ja, för våran knoppa får gå och träffa Thomas sen. Han ringde mig innan förresten, och ja, vi ska gå ut ikväll. Tjejer, jag tror ni försöker bestämma över er kapten här alltså. Nå, det är okej, jag blir inte förolämpad. Idag så tabbades kaptenen lite trots allt. Och förresten, idag så ska Kirill, jag, Thomas, Knopa och ni tjejer gå ut på en promenad ihop. Vi ser till att ni följer med oss. Toppen, och vad ska vi göra där egentligen? Titta på när ni kysser varandra. Eller när ni kramas. Tjejer, vad pratar ni om egentligen? Vi ska gå till Tivoli lite ihop. Inga kramar, inga kyssar. Vi kommer bara åka massa åkarattraktioner. Ja tjejer, idag är bara en dag för underhållning. Men, först måste vi stilla en riktigt cool träning. Alltså Blondie, jag är rädd för att vara i Bunnys rum när de inte är här. Och vi letar efter någonting i deras garderober. Kitty, lugna dig. Vi ska bara hitta Dianas personliga dagbok. Ta en bild av alla hennes hemligheter. Jag menar, vi behöver någonting att komma med där alltså. De har ändå träning nu i vilket fall så. Bunny, det är bra att du inte kan prata. Och inte igen lyssna heller direkt för den delen. Så du kan inte berätta för dem att vi var här. Attas Blondie, du kommer så få mig hamna i trubbel snart alltså. Det känns som att jag ska få en hjärtattack. Kitty, har du ett hjärta? Jag är normal, det är klart att jag har ett.
Men alltså, vad hela friden har den där dagboken någonstans? Det finns ingenstans här. Och du tänkte inte med din lilla hjärna som kanske tog den med sig vart hon än gick? Kitty, jag har hittat någonting mer intressant än en personlig dagbok. Titta. Oh my god, Blondie! Vad är det där? Det där är för personligt. Nej, det är vad vi kommer kunna utnyttja för att få övertag. Det är coolare än Dianas hemlighet, hennes dagbok. Blondie, kanske inte borde göra det här. Jag flyttade från dörren nu, alarmet. Vadå alarmet? Jag var ju utkik. Tjejer, vilket är Thomas skåp? Lauren, var du på att sniffa runt för? Lugg den här dumma strumpor. Nej tjej, jag letar efter Thomas skåp med hjälp av hans parfym. Dumhuvud. Gelmodig, låt oss lämna Lauren i fred. Låt henne fortsätta lägga kärleksbrev i Thomas skåp. Så vitt jag vet tycker Thomas inte om att läsa ändå. Det är lönlöst att lägga det kärleksbrev. Attan tjej, jag kan inte hitta vilket som är hans skåp. Jag vill inte råka lägga brevet i någon annan skåp ju. Det är ditt problem, Lauren. Nu förstår jag inte. Jag gick in i killarnas omklädningsrum och så var det tjejer här. Vad gör ni tjejer egentligen i killarnas omklädningsrum? Vad gör du i killarnas omklädningsrum egentligen? Faktiskt, jag är skolans administratör. Jag är här inne för att kolla grejer. Lauren, vad gör du med att sniffa runt killarnas skåp på det sättet? Jag sniffar inte runt. Jag letar efter Thomas skåp så jag kan lägga ett kärleksbrev där i. Men trots att jag älskar Thomas så vet jag fortfarande inte vilket som är hans skåp här inne. Så kan vi gå ifrån nu eller? Det luktar fruktansvärt här inne. Ja, ta killarnas omklädningsrum. Så vad är problemet? Jag kan berätta vilket Thomas skåp är. Hur kan hon veta allting egentligen? Olans administratör. Hon förväntas veta allting. Nu har vi det. Thomas skåp. Kom ihåg det med smiling. Tack så mycket Stella. Vänta, vad har du skrivit i det här brevet? Thomas, jag älskar dig. Jag kan inte leva utan dig. För alltid din Lauren. De här godisarna är till dig. Han tycker om godisar. Ja, stackars tjej. Killar lägger inte märke till den typen av lappar alltså. Tjej som du får dem att springa därifrån. Vart? Man har fly från mig av det här alltså. Så skriv en ny lapp. Jag kommer säga vad du ska skriva. Jag vet inte. Varför tar Lauren Stellas råd egentligen? Jag tar aldrig våra råd alltså. Skriv. Lyssna Thomas. Jag tittade på när du spelade och du är verkligen det bästa. Jag skulle väldigt mycket tycka om du gav mig din basketbolltröja. Jag vill sova i den och tänka på dig. Wow. Har du verkligen bara problem med kärleksbrev? Har du skrivit det? Ja, och så kommer jag lägga till din för alltid, Lauren. Skriv inte vem lappen är ifrån. Är du korkad? Låt honom gå runt och tänka över vem det är som är kär i honom egentligen. Och vem det är som vill så gärna sova i hans tröja. Han kommer ju aldrig veta att den här lappen är från mig då. Ja, tro mig. Om han vill veta så kommer han få veta. Så låt oss riva ut det här pappret nu och lägga dit lappen. Det gör jag på egen hand. Jag vill att det ska vara min energi på den här lappen. Ja, det är du liten du. Tjejer, bara komma för mig för råd om det skulle vara något. Administratören Stella kommer hjälpa alla studenter. Hej Stella, vad med godiset till Thomas? Hon tog godiset med sig. Och nu kommer hon äta dem alla. Godiset för hjälpen med att skriva lappen. Och förresten, det är mitt favoritgodis. Okej, okay, då har jag skrivit till Thomas att han ska ge mig sin basketröja. Han har en sån himla trevlig parfym. Vet ni vad tjejer? Jag gissade att det var väldigt, väldigt länge sedan som vi bara hade riktigt kul ihop allihopa. Ja, väldigt länge sedan det är. Så ni behöver lista ut vad typ av fest vi ska hålla då. Så berätta för mig vad typ av fest ni vill hålla. Så beställer jag in allting för det senare ikväll. Tjejer, vad om vi håller en zombiefest? Vi kan alla klä ut oss som zombies. Ja, vad med att alla är läskiga och så är vi de som är coola där. Tjejer, vad med någonting gulligt istället? Vi har bara ungefär en timme på oss att lista ut här. Så kom på en stil ni vill ha på festen. Och så säg till mig vad det blir. Så beställer jag allt som vi behöver för det ikväll. Tjejer, Kitty och Blondie kommer. Hej Barnis. Diana, kan vi gratulera dig? Ja, Blondie. Gratulation är faktiskt på sin plats. För vi Barnis kommer ha en riktigt stor fest den här helgen. Ja, ni är inte inbjudna. Du vill inte att ni ska komma dit och sabba en bra kväll. Diana, njut av din aptit. Vill du alltid äta hela tiden? Jag fattar. Tjej, ja. Det är precis efter träningen så vi vill äta. Nå, Diana, du behöver inte ge en massa ursäkter. Kitty och Blondie, vad är problemet? Jag äter hälsosam mat. Det är flingor. Vi har ett samtal här på egen hand nu. Bara barnispråk. Så gå vart är nu man på väg. Nå, barnispråk. Ni är rädda att era topphemliga hemlighet ska komma ut. Okej, låt inte oss distrahera. Nu går vi, Kitty. Galna människor. Bara lyssna på hur de skrattar. Nå, ställ dig bara ifrån dig. Knåpa, imitera bara dem. Okej, tjej, låt oss skynda oss nu. Låt oss till att bli färdig med vårt snack. Och kom ihåg, Knåpa och jag ska gå ut med våra pojkvänner nu ikväll. Och ni kommer följa med oss på åkturerna. Knoppa, är du säker att du inte vill ha ett äpple? Jag är säker att jag äter du. Jag är bara riktigt nervös över berg- och dalbanan. Näst
viktigare, det är ditt fjärde äpple. Det andra. Ja, okej. Okej, tjej, nu går vi. Vi måste fortfarande gå och kolla till vårt smink. Grabbar, Thomas och jag ska på dejt ikväll, så ni kan ju dra. Och vi ska gå på Tivoli. Men grabbar, ta med oss. Vi vill också åka till Bergdalbanan. Vi kommer inte distrahera er. Behöver inte fråga, vi kommer inte få hänga med. Killar, hej. Kirill, kolla på den här gulliga bilden. Ta och titta, påminner det här om någon speciell? Wow, vem är det där? Varför frågar ni mig något sånt? För att du är Dianas pojkvän och vi hittade det här i Dianas rum. Och varför berättar du inte den här hemlighet till alla i hela villan? Hemlighet? Tjej, ni har något i görningen igen. Nej, Kirill, den som har någonting för sig är Diana. Det här rör inte oss. Jag har varnat er. Kirill, kommer det bli någon träning igen? Vad menar du? Det är klart det kommer bli. Och ja, förresten, Kirill, Diana äter verkligen jättemycket. Och ja, det är väldigt konstigt. Men i alla fall, tjej, så Thomas kommer komma hit och säga: Lauren, den här tröjan är till dig. Du bad ju om den. Och jag kommer säga: tack så mycket, Thomas. Jag kommer sova i den varje natt. Lauren, vad är det här för repetition? Det finns ingen chans att jag kommer lista ut att den lappen är från dig. Han kommer känna, det är min energi på den. Hej tjejer, vi ska ha en fest den här helgen, ni är inbjudna. Kom dit om du vill, Lauren. Jag kommer komma, med Thomas. Tjej, Bonnie bjöd in oss i festen. Taya, kan du ge mig din klänning? Modi, nej. Jag kommer på med den klänningen på festen på egen hand. Och jag kommer på med Thomas basketröja på festen. Så Knopas ögon kommer ramla ur hennes huvud. Knopa kommer ge Thomas till dig. De har en kärlekshistoria. Idag är det en kärlekshistoria och imorgon har den ett slut. Grabbar, den där bilden gör mig orolig. Tror att det är något som Diana inte berättar? Jag vet inte. Och grabbar, jag har fått ett kärleksbrev. Thomas, jag har tittat på dig när du spelar och du är bäst. Jag vill ha din baskettröja. Jag kommer sova i den och tänka på dig. Oh, wow. Diana har inte bett om någon baskettröja. Det verkar som att Knopa verkligen älskar dig, grabben. Ja, den vackra tjejen älskar mig. Jag är cool. Jag ska ge henne min tröja idag. Ja, men lukta på den först. Ja, det luktar okej. Det luktar som jag. Tror ni att Kitty och Blondie faktiskt hittade den där bilden i Dianas rum? Jag har ingen aning om Diana har den bilden i sitt rum. Men Kirill, det är lugnt. Varför håller jag på att tvivla på det här? Jag frågade Diana idag bara. Kirill, hej på dig. Så ska vi iväg på en supercool, häftig dejt ikväll nu då. Vadå för en dejt? Någon som vi pratar om i helgen. Hallå Diana, gömmer du något från mig? Kirill, förstår jag inte. Vad är det som är fel? Jag tror inte vi har något bråk på gång just nu. Diana, vi fattar att man är hemligheter, men du måste berätta för din pojkvän. Knopa, den här till dig, min tröja. Det här var väldigt oväntat, tack så mycket. Du kan sova med den och tänka på mig. Oh, wow, alltså, no, jag tycker bäst om att sova i min pyjamas. Men du skrev ju så. Så, Kirill, vad är problemet? Förklara för mig. Jag har en känsla av att det här med Tim var lite inställt. Ja, jag vet inte, Diana och Kirill bråkar redan. Du vet, Diana. Kirill, visa henne. Här, vad är det här? Kirill, vad fick du tag i den här? Kitty och Blondie kom med den. Men du, Diana, borde ha visat den innan. Jag kommer sova i den och tänka på dig. Thomas, varför du tror att jag skrev det här brevet? Var det inte du som skrev det? Nej, inte jag. Det här är inte min fula handstil. Tjej, kan ni föreställa er? Kitty och Blondie höll på och letade runt i vårt rum idag. Jag undrar vad det var de letade efter. Ja, de letade efter den här eftersom att de vet att du håller hemligheter från mig. Diana! Thomas, ta din tröja. Nej, Anna, för jag var gudmor. Wow. Är ni konstiga eller? Trodde ni verkligen på det där? Det här är jag. Det står ju här. Diana Saitseva. Det är jag i min mammas mage. Diana, du är så fotogenisk. Ja, jag ser alltid bra ut. Tivoli-plan. Ska hitta Kitty och Blondie och... Och så kommer de få betala för det här. Jag vill fråga dem vad de gjorde in i mitt rum egentligen. De är så galna. Men så, vi kommer gå och leta reda på dem senare. För nu så ska vi iväg till Tivoli. Ja! Så du vill inte ha min tröja då? Nej, jag skulle vilja ha din använda tröja. Hörrni, det här var bara ett missförstånd. På grund av Kitty och Blondie. Så glöm inte gilla video, prenumerera på kanalen, klicka på klockan och vänta in vårt nästa gula avsnitt. Ses alla igen snart så. Hej då! Så nu ska vi iväg och åka grejer. Ja! Tjej, kan ni tänka er? Kitty och Blondie har hållit på och letat runt i vårt rum idag. Jag undrar vad det var de letade efter där. De letade efter den här för de vet att jag hade en hemlighet från dig. Du hade en hemlighet från mig. Så det är du som är den gravida då? Jag har nog inte bett mig för någon basketröja. Jag tror att Sopa verkligen... Diana bad inte mig... Vad skrattar du åt?
De är galna, de vet hur de ska skratta. Manas, det där lät ju bra. Jag härmar bara dem faktiskt. Okej, tjejs, för att använda bara någon annans uniform istället. Det kommer vara träning nu. Det är bara, ni vet, jag hade en sån otrolig dröm. Och det här är inte mitt skåp.